Sådär, vi ska börja här inne. Här är ett badrum. Varför står jag här i mitt badrum eller på min sommarstuga? Jo, det är så här, förstår du, kära vän. Jag har fått en fråga av en person som undrar vilka kopplingar som krävs för att installera en tvättmaskin. Och det här badrummet är inte så stort, så här får det inte plats med någon tvättmaskin. Så att då var vi tvungna att lösa ett problem. Och då så beslöt vi att vi installerar tvättmaskinen i den ladan. Mellan ladan och det här huset så går det en 25 PM-slang nedgrävd här i marken, en meter ner. Väldigt tråkigt jobb. Det går även ett 110-rör med fall såklart upp dit. Och vattnet, det kommer här inifrån. Här är min vattenrening, jag har eget vatten. Och ventilerna sitter där. Så här ser det ut. Ja, kan man tycka vad man vill om det här. Det är både trångt och så. Men så funkar det. Vi ska be oss ut till där grejerna är. Idag skiner solen. Det är fint. Jag har eget vatten här. Alltså inte kommunalt. Jag har en borrad brunn. 30 meter. Den borrades någon gång 1940-50 någonstans har jag fått. Så någonstans. Och den är där. Och här är ladan. Här ligger alltså en 25 PM-slang nedgrävd i marken och går in där med den där gamla stegen. Jag håller även på att putsa upp den här ladan. Det kan man hålla på med om jag tycker det är roligt. Så, här ligger en vattenslang. Yes, vi ska in och kolla här. Och det ska jag säga med den här filmen innan vi går in och kan ha den här vyn då. Att det här jobbet är inte fackmannamässigt utfört. Det är inte enligt säker vatten. Fungerar det? Ja. Är det tätt? Ja. Och det är huvudsaken för mig. Jag har löst ett problem. Vi ska in och kolla. Oj, där står den. Står den där. Snygging. Ascool maskin att köra med. Jätterolig. Och här står mitt andra projekt. Här. Det är nära nu. Det ska bara lite till. Och så, ja, nytt projekt. Här är den. Tvättmaskinen. Här står den. I sin prakt. Det man ska tänka på när man gör inkoppling av tvättmaskin, det är egentligen två saker. Det viktigaste är, eller det viktigaste, det här är viktigt. Avloppsslangen måste sitta fast med. Det följer oftast med någon form av båge som man kan fästa den med. Det hade inte jag, så då satte jag fast den med patentband. Men den måste sitta högre än maskinen. För att när maskinen pumpar ut och slutar pumpa, då ska resterande vatten kunna rinna tillbaka i maskin. Ligger den här efter marken, då liksom bara försvinner vattnet ut. Avstängningen till maskinen ska sitta lätt åtkomlig. Även här ska den sitta lätt åtkomlig. Här inne sitter ett filter och det kan vara bra. För att om du har skit i vattnet så kan filtret hindra då smutsen att komma in i maskinen. Och då mår maskinen bättre. Här ser vi 25 PM-slangen som kommer där. Här har vi en avstängningsventil så jag kan stänga av. Och här sitter en avstängningsventil till en PEX-slang som går till den här utdragsbacken. Vacker rördragning. Nej, fungerar det? Ja. Här har jag en PEX-slang för att här sen ska jag koppla in varmvatten när jag någon gång får varmvattenberedare här inne. Jag har lite andra funderingar om jag ska kunna lösa det. Solfångare och lite skit, men det ska vi se. Här har jag då satt in PEX-slangen. Med en mutter och klämring och stödhus. Jag ska återkomma till det där sen. Så här har jag vatten då. Avstängning dit så jag kan stänga. Stänga av här och sätta på till allting. Här sitter det en PEX-slang, samma som där, fast med ett skyddsrör. Den är satt fast med patentband hela vägen. Jag ska återkomma till patentbandet också. Går den upp där. Här ser vi avloppstratten med vattenlås. Och där nere, här ser du den här orangea. Det är en sån här gummiplupp som en övergång från då 75 till 40. Jag har satt fast grejerna så att den inte ska halka loss. Avloppet ligger i fall här, ungefär 1 cm/m och går ner där. Så. Det gula slangen du ser där, det är el som kommer. Jag måste ha el in i så jag lyser bland annat som jag har där. Fint va? Och där borta. Så, ser ut. Gammalt hus där kan jag säga. Lite historia. Det här... huset och marken här, första huset eller man har sett där det har funnits bebyggelse, det är någonstans 1800, början 1800-talet. Den första som bodde här,
Han hette faktiskt Anders och kallades för Rutfar. Han var en speciell man. Han var ganska elak, men jag är ju snäll. Alltså, här är tvättmaskinen. Okej, vi ska prata lite kopplingar. Vi börjar här borta, ska vi se. Här är PRK-kopplingen. Den här. Och när du ska koppla in en sån här, läs monteringsanvisningen vad som gäller. Jag ska inte gå in på det nu. Men den är lite speciell att koppla in. Det här är en annan, den är lite större, men principen är samma. Här är en bussning som gjorde mässing, som jag måste lina. Men innan jag lina så måste jag rappa. Kommer du ihåg om man liksom drog på en där, så linet fastnar. Så skruvar jag in den där. Sen är avstängningsventilen, samma sak där. Rappar först gängan, små spår. Lägger på lin, smack och drar ihop. När jag jobbar så använder jag skiftnycklar. Mycket bra, inte hålla på med sånt här. Den är inget bra. Vad gäller PEX-slangen så är det här en PEX-slang. Skit i dimensionen nu, det är inte viktigt. Observera, inte fackmannamässigt, inte säker vatten. Fungerar det? Ja. Jag har satt en mutter där, en klämring och en stödhylsa. Stödhylsan in där i plaströret eftersom plaströret är mjukt. Och sen på med kopplingen. När du klipper PEX-slang, och det här är bra, använd PEX-sax. För då blir det raka snitt, och blir mycket lättare. Den här sidan här klipper även skyddsröret. Jag har hängt upp grejerna, så har jag hängt upp det med hjälp av patentbandet. Eller hålband, eller allroundband. Det kan man vicka av, och så har jag dragit fast det med BVS-skruv. Så ser det ut. Luftning måste man ha det här. Man måste lufta avloppet. Och det här har löst det på ett speciellt sätt. Som du ser här har jag inget vattenlås. Nej, men jag har satt en 75... 50 förminskning, jag vet inte om det syns, men här uppe så sitter en 75-50 förminskning i alla fall. Än så länge har jag inte börjat lukta avföring. Om du börjar lukta avföring kommer jag sätta mig lite vattenlås. Det här ska jag såklart slänga till, så här kan man inte åt. Men det ska ordnas. Funkar för mig, inte fackmannamässigt. Så, jag har löst ett problem. Jag kommer kunna tvätta mina skitiga kläder när jag håller på med den där. Fint ska det vara, så. Jag tycker vi går ut i den här fina solen. Här, kolla. Jag ska bara visa. Jag får tända här. Jag måste bara visa dig vad jag gjort. Ska vi se. Ser du? BT:n har fått ny framlampa. Har det någonting med tvättmaskin att göra? Ingenting. Men nu har BT:n fått det i alla fall. Här hugger jag ved. Ved har bra funktioner. Man blir varm flera gånger. När man hugger, bär in och när man värmer det. Jag har väl ved ungefär i några år framåt. Gammal kåk. Ska se om vi ser den här inspektionen som jag pratade med dig om. Att det var en gammal fastighet där. Här. 1778. Det är jävligt länge sedan. Lite coolt. Här har vi en annan inspektion 1879. 1778, då byggde de det här och det står än. Det finns fastigheter idag som är några år gamla som håller på att ramla. Men det här består. Coola kåkar. Hör du? Ha det fantastiskt. Livet går vidare. Hårdrock, vi hörs. Hej!